Då ska jag räkna värdet av det här uttrycket när s är 7 och t är 3. Så det jag får här då det är 19 multiplicerat med 7 minus 11 gånger 3 minus 7. Sådär. 19 gånger 7, vad är det? Ja, 20 gånger 7, det är 140. Så 19 gånger 7 måste vara 7 mindre, alltså 130. 3. Minus 11 gånger 3, det är 33. Minus 7, sådär. Det här då, 133, minus 33, det här är 100. 100 minus 7, det är 93.